Hej! Här håller jag på lite med panelen till min veranda här som du ser. Och jag tänkte jag skulle visa hur jag gör för att massproducera de här. För de är lite bökiga. De är 90 grader i ena änden, 45 grader i andra. Och dessutom så måste de bli raka. Så där sjukt bra. Hoppas du snappat upp någonting och du, ta hand om dig.